Du vet väl om att det finns en skrivverkstad på Malmö högskola. Du hittar oss på Orkanen, femte våningen, uppe i biblioteket. Här i skrivverkstaden kan du få hjälp med nästan allt som har med ditt skrivande att göra. Är det den akademiska texten, struktur eller är det referenshantering som du undrar över? Du kan också få hjälp med presentationsformer och studieteknik. Alla kan köra fast i sitt skrivande och då kan du komma till oss och få tips och råd på hur du kan gå vidare. Thank you.